köpa några påsar sådana här flyt. Ja, det är... Betongspack eller vad det heter och sen försöka få ut det igen. Här har du som en... Ja, det är plasten där. Ja, den är kvar som jag göt. Ja, just det. Så att det är ju stopp. Ja. Eller ska vara stopp nere. Fast det rinner den ner. Ja, jag ser att det diffar på flera ställen. Det, vi glömde att dra.